med Simon Karlsson efter 5-1 mot Oxelösund. Och Simon, du fick igång målskyttet idag, 3 baljer. Ja, skönt. Ja, riktigt skönt. Sanjin hängde de 2 första och sen så kom du in i matchen. Exakt. Sanjin som vanligt första. Ja. Sen 3-0 målet var väl, Sanjin gick på, kom nästan fri där. Mm. Målakten kom väl ut där, så plockade jag upp en tur och skickade den fint i bortre. Jajamensan, det var bra. Ja. Sen ja, det var bra. Innan ditt 4-1 mål, då hade ni en svacka tycker jag på kanske 10 ja, minuter. Ja, det var riktigt dåligt. Jag vet inte fan vad som hände där. Vi satt inte ihop som lag. Nej. Vi bytte väl några och sen kom lite otakt. Men sen kom vi upp oss igen tycker jag. Ja, men egentligen, jag måste säga Oxelösund, de rundade ju målvakterna en gång. Och ja, sen fick de sitt 3-1 mål. Men sen var det ju en fantastisk utspark av Anton. Ja, fantastiskt. Ja, det tänkte jag inte på. Han fick ju assist på den. Jajamensan. Och 4-1 målet. Det fick han. Och då tappar ju de energi efter det målet. Precis. Men du, 4-1 målet. Jag tror jag har det på film också. Berätta härligt, om den. Ja, vad härligt. Det vill man se igen. Jajamän. Nej, men Flod slår väl en utspark från eget och så kommer den på mig. En bit ut på kanten och så siktar jag bort och den satt där. Finns den skulle. Jajamän. Finns alltid en lucka i krysset. Det gör ju det. Ja. Målet är man inte med. Nej, det var jävligt läckert. Ja. Och så hänger du femman också då, av bara farten. Ja, oskälligst av Poppe där. Just Poppe det. Kommer fri och så kommer jag till vänster om han, så lägger han den lite fint där. Ja. Det var bara peta in den. Precis, de ville ha den till offside, men Nej, aldrig. Ja, men det var inte det. Nej, aldrig. Nej, och jag tror du var bakom när han spelade bollen också. Ja, jag kom bakifrån så. Så det var helt lugnt. Yes. Ja. Ja, men jävligt skönt att få sprida målskyttet Absolut. Lite. Absolut. 6 poäng på 2 matcher också, det är det som räknas. Ja, det är viktigt, helt klart. Ja, vad tror du nästa match är Runtuna? De torskar ju mot dem här, så då går vi väl dubbelt upp mot dem. Ja, kanske. Å andra sidan, jag tror nu spelar de i Runtuna och där är de svåra. Ja, okay. Den är liten, den där Runavallen. De ja, är jag tror aldrig jag har spelat där. Så nej, men då får du känna det av tufft. Det. Ja, de ska inte underskattas. Nej, de är rätt så absolut. Bra faktiskt. Det blir en tuff serie. Ja, men om vi betygsätter matchen då, vad skulle du säga som stort? Första halvlek? Första halvlek var väl jättebra. De skapar ingenting också det stund egentligen. Och vi har 2-0, så den är väl en 9 av 10. Ja, den är bra. Den är bra, den är riktigt bra, stabilt. Ja. Lite småslar, men det gör man ju alltid. Ja. Andra, lite kommer ner som sagt. Mm. Där i mitten någon gång, men det är klart det är godkänt. Vi är inne med 5-1, så. Ja, så är det. Godkänt. Ja, bra. Du, tack för en bra det är ju det är ett hattrick också, eller hur? Eller ett äkta. Ett äkta, ja precis, i en halvlek. Ja, vi får fan skriva in till Buster. Eller hur Hasse, vi får skriva in till Buster. Det var ett äkta hattrick idag. Och Simon. Ja, du är ju stjärnan här idag. Oj, det ska du se. Ja. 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 Ja, men vi säger tack Simon. Bra match och lycka till i nästa. Tack så mycket. Ja. Tack. Hej. Hej. Vi är de som vinner mest, KSK! Vi är vackrast, vi är bäst! Vi är de som vinner mest, KSK! Första världskriget var slut och vi en liten järnvägsknut slöt människor sig samman till en klubb. Och på en vall utanför stan byggde man en plan och aldrig någonsin skulle man ge upp. Så låt röda hjärtan slå, låt röda hjärtan slå. Tillsammans ska vi segra, ska vi stå. Låt röda hjärtan slå, röda hjärtan slå. KSK. Och med lacknistan som boll, talang och full kontroll, tog sig band in till toppen och vann guld. Det blev ett och det blev två,
och man spöar brukets blå. Och det tredje kom när Broberg föll omkull. Så låt röda hjärtan slå, låt röda hjärtan slå. Tillsammans ska vi segra, ska vi stå. Låt röda hjärtan slå, röda hjärtan slå. På Backavallens äng spelar stans bästa gäng. Sport skulle vinna djur och skur. Det gick upp och det gick ner, men man ville alltid mer. Och det var extra skönt när Värmbo låkte ur. Klubben växte och blev stor för de som lever och bor i orten där Kullberg slog sig ner. Och med stolta 100 år har de visat att det går. Tillsammans så orkar vi mer. Så låt röda hjärtan slå,